här är ju då en... Det är Theo som har gjort den här. Det är en pappershållare och så ska man ställa kryddorna här. Man får ju dåligt samvete liksom när de har stått och gjort någonting i träslöjden och kommer hem och är så här stolta. Så vågar man inte riktigt slänga det även om det är skitfult. Theo, kan du inte pausa 2 sekunder? Nej, jag kan inte. Ska jag spara den eller kan jag slänga den? Eller blir du ledsen om jag slänger den? Jag bryr mig inte. Du, gör vad du vill. Okej. Okay. Så du blir inte jätteledsen om jag slänger den? Nej. Fast jag tycker att den är fin. Jag tycker att den är jättefin. Ja, det är strunt i. Släng den. Okej. Den är ju faktiskt lite fin. Nu vet jag inte vad jag ska göra med den här bara. Så jag lägger den här inne så länge. Så.